Vi ser medverkande som Tommy Körberg, Sofia Källgren, vi ser alla ungarna, hjältarna till Kvitter i dubbelt, vi ser Micke Johansson, vi ser alla dem vars enda uppgift är att ge er mycket nöje i kvällens 7-9. God afton, Sverige. God afton, god afton. Vem är det som fyller år idag? Ja. Astrid Lindgren! Ja! Och hur mycket fyller hon? 85! Ja, det är klokt. Vad är det vi brukar räkna i 7-9? Kronor! Vilken publik! Ja, och vad heter tävlingen där man kan vinna en lyxsemester? Kronor! Ja, det är helt rätt. Det är ju rätt. Hörrni... Ja. Jubilerande Astrid Lindgren om kärlek och romantik. Gift ska en ha vatt, var en kärring i Småland som sa. Nya härmapor. Cindy Låper från Täby. Kvitt eller dubbelt. Måns Gunnarsson går upp i 10 000 kronors frågan i ämnet Röde Orm. Jag gör han lite senare och naturligtvis även ikväll så har vi groder och det kan ju du allt om, Kattis. Men du kan väl ta den? Nej, jag kan inte. Det får du göra. Vi har groder även ikväll. Till all lycka för alla. De dyker in, Claes Hur. Han har redan börjat, det är lite lätt att visa hur de dyker upp. Jag kan exemplifiera lite mer. Sådär. Ja, och de är gröna och de blinkar och ni räknar dem. Och vi har ju... en robot här som är väldigt skojig att leka med om man kommer med i finalen. Just. Så det räknar från och med nu. Från och med nu. Och räknar ni rätt och är först fram så får ni vara med och tävla senare. Och så har vi Columbus då också. Det vet ni om. Ni ska ringa 0 18 10 000 och svara på frågor. Svarar ni rätt så har ni chansen att bli en av de tre som har chansen att vinna en lyxsemester senare. Då är det dags för finalen. Men då ska de alltså ringa. 0 7 18 10 000. Just det, gör det. Och så blir det Tommy Körberg nu. Det blir det. Judy, min vän, vad du är tankfull. Varför, Judy, min vän? Judy, min vän, du är tyst och sorgsen. Varför, Judy, min vän? Börjar du inse nu att vi båda, jag och du, kanske aldrig kan bli lyckliga tillsammans, Judy, min vän. Judy, min vän, du älskar saker, villa, tv och bil. Din väg är kantad av lyx och prylar, det är inte min stil. Våra mönster går isär, låt mig säga det så här. Jag kan aldrig bli den man som du behöver, Judy, min vän. Utan är jag, låt mig förklara, lever för stunden, en drömmare bara. Detta är min filosofi, jag vill jämt känna jag är fri. Vad jag drömt om dig, lilla Elin, mjuk som som vind, söt som sockerstrut, med brun och fjunig kin. Under alla år har jag burit med mig drömmen, drömmen om Elin, leende under en blommande lind. Min dröm är
är skön. Där du så ung och varm och ljus, solen i ditt hår, ett avsked vid ditt hus. I min ensamhet vänder jag tillbaks till drömmen, drömmen om Elin, barbent i tunn sommarblus. Elin, i min dröm går ditt skratt mot sky som en ballong. Du far i min famn och vinden drar en sång. Det blev aldrig vi, men jag drömmer ändå drömmen. Sommar en gång. Härligt. Tommy Körberg var det där. Ganska schyssta dragspelare om jag får säga det själv. Vi ska gå upp här i publiken och leta reda på. Ni två här. Baltzar känner vi igen sedan 10 000 kronor frågan, och så har vi Inka för mig här. Kom, kom. Vi ska gå ut och göra något oerhört spännande och intressant. Inka, kom. Vad heter du mer än Inka förresten? Svensson. Ja, det var inte så. Det var bara Inka som var lite speciellt. Hur gammal är du? Jag är 12. 12 år. Och vi är på väg ut här i kulisserna lite tillsammans med Baltzar, som vi kommer ihåg, han som vann 10 000 kronor frågan i ämnet indianer i Nordamerika. Och nu ska vi se så att jag inte trasslar in mig här i alla kablar. Det ska nog gå bra. Vi ska nämligen in här där sminket håller till. Och jag har fastnat i snart allting. Men här, förstår ni, ska vi vara. Inka och Baltzar. Och här finns två sminkörer, eller maskörer. Johan En och Helena Bernström. Ja, Helena, här ser du. Ja. Vilka vi har, Baltzar och Inka, och de här tänkte jag att du och Johan här skulle få arbeta med. Okej. Och det vi hade tänkt oss, det är att vi ska byta roller på de här. De är ju rätt unga. Jag vill att de ska bli gamla. Aha. Ja, jättegamla. Så jag, hur gamla då? Vad ska vi säga? Ja, 70 ungefär. 70? Ja, 70-75. Aha. Okej. Okay. Går det? Hur många dagar? Ja, precis. Hur många dagar vi har på oss? Det är nästa lördag då vi kan. Nej, ni får bara drygt en timme på er. Drygt en timme? Ja. 70. Ja. Ha. Hur mycket skulle du vilja ha på det? Ja, 3 dagar eller något skulle väl vara lagom sådär. Ja, men nu är det ont om tid. Jag vet inte vem som ska ta vem. Ska du ta Inka då? Jag tror, ja, det spelar inte så stor, men jag tror det. Ja, Inka hoppar upp i stolen där. Och Baltzar hoppar upp i stolen här. Och sen, vad tror du förresten Johan om Baltzars förutsättningar att bli gammal? Han har ju väldigt bra förutsättningar, ser jag ju snabbt här. Han börjar ju redan bli rätt tärd, va? Det ser man ju. Va? Ja, vi får se. Ja. Jobba på er, så kommer jag att besöka er lite här under tiden så ser hur det så att säga går. Ja, du är rätt välkommen. Ja, tack för det. Lycka till. Och under tiden här nu närmast så ska vi, ja, det kommer hända en hel del grejer ganska snabbt, så jag skulle be er att, man brukar säga, sätta på er säkerhetsbältena och så där, för det kan vara viktigt, för det kommer att gå snabbt. Och det handlar om att vi ska hylla världens bästa barnboksförfattare, tycker jag, Astrid Lindgren. Förgrämmade unge! Snickerboa, hoppalera, snickerboa, hoppalera. Poppa, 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 bobborar, ah, ser förskräckt ut när jag ser på joja gob. Vad får du då? Mamma, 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 bobborar, ah, skakar upp på huvudet varje dodda gog. Som kurak och som kara. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson, och det också. Kockskalle! Kockskalle!
Förbannade unge! Du är inte klok, Madicken. Lita tjolita lej, kom ska jag kasta koskit på dig. Tjolita lita kolita lej, så att du tappar andan. Pisspotta är ett bra ord. Vad gjorde du där ute vid ruinen? Jag skulle hämta stormumriken. Stormumriken, vem är det? Röva Fabbe farfars far är min sant och söder och skar. Och kring alla av han far och far. Tjoe hade nyttan lej. Tjoe hej. Röva yrket till passandag. Passandag. Det är ju bara att röva och ta. Röva och ta. Och det sa Fabbe gillar jag. Tjoe hade nyttan lej. Oh, Fabbe. Yeah. Oh, yeah. Farbror Melker. Ja. Oh. Du allt med kläderna på. Hur geda mig. Vilka fina filmer hon har gjort, Astrid Lindgren. Vi tänkte ju nämligen hylla henne idag för att om ni inte redan visste det så vet ni det antagligen vid det här programmets slut. Hon fyller väl 85. Och det är jubileum helt enkelt. Det är partaj här ikväll. Astrid Lindgren partaj. Och jag tänkte ge er en liten uppgift där hemma. Ni ska rita era favorit Astrid Lindgren figurer. Pippi Långstrump eller någon annan som verkar skojig. Och varför inte rita av själva Astrid Lindgren? Det är ingen heller dålig idé. Tänk om vi får in många Pippi eller många Emil. Då kan det också vara någon slags bra som man kan ge priser till. Därför att priser har vi nämligen. Vi har långfilmer. De ser vi där borta. Ska inte sitta för mycket för det är fina långfilmer. Det får ni se sedan. Och vi har även Dramatenbiljetter till Dramatenpremiär här. I Stockholm. Så det är bara att börja faxa nu. Faxnumret är 667-00-00. Och vi har, de är inte riktigt sysselsatta än. De pratar mest franska här. Inte så likt Astrid, ja. Men som sagt, de kommer hålla full kontroll på våra faxar. Och det brukar ju strömma in. Så häng på bara. Nu lyssnar vi till Strängarnas konung Lasse Welander.
Men Hanna, detta är ju nästan orättvist. Du verkar helt kolugn. Ja. Är du inte alls nervös? Nej. Du, vem är det du ska härma? Det är Cindy Lauper. Mm. Men hon sjunger på engelska. Förstår du vad hon sjunger? Nej. Inte ljud? Jo, lite. Men du är 10 år då och du har läst i engelska skolan, va? Ja. Hur kommer det sig att du härmar Cindy Lauper då? Ja, det är en lång historia. Roy i mocken och sen har vi Sabrina. Sabrina kommer från Italien, eller hur? Ja. Och du kommer ifrån? Iran. Nu har du lärt mig att säga hej, det är shalom, eller hur? Mm. Men då undrar jag lite, vad heter härmaper på persiska? Labsadan. Det kunde du bara sådär? Mm. Labsadan, kan du säga det? Nej. Men göteborgska kan du prata? Nej. Du kan härma? Ja. Du, vad har du, Roger? Han får inte vara med. Nej. Bilar, oljetryck, koll, igång, rock. En raggare jagar i flock. Jag är född i en CD-krock och en rondell ikväll med öppna spel, så jag har alltihop i mitt blod. Bilar brydat jag, ni vill gå och ta. Bilen är mitt andra hem och I'm the kung och yes I am. För jag är raggar kungen här i stan. Den första gång jag såg dig, det var visst en sommarkväll. Jag såg din bil, du gled omkring vid Bristol Hotel. Sen stack vi iväg, långt, långt bort från stan. Och du börjar bli nervös, för du var ju inte van att åka i en raggabil. Ja, applåder för härmaperna, och om ni själv, ja ni där hemma, tillhör de som brukar stå framför en spegel och härma till era idoler, så kan ni ju ta chansen att försöka vara med hos oss. Då skriver ni till Härmaperna, kanal 1, Nöje 10991 i Stockholm. Ja, faxarna de håller på att spruta in till oss när det gäller Astrid Lindgren. Fortsätt att faxa, det är fina biljetter. Biljetter till föreställningen på Dramaten av Pippi Långstrump. Och så är det filmer, Astrid Lindgren-filmer, som ni kan vinna om ni faxar på. Men glöm nu för guds skull inte att eftersom det är lördag så använder ni spritbänner och ingenting annat så att det syns bra. Så skriver ni namn och adress och sånt där. Det är viktigt. Fortsätt faxa. Ja, här håller de på, Helena och Johan, med att förvandla Inka och Baltzar till en gammal tant och en gammal gubbe. Hur jobbar, vad börjar man med, Helena? Ja, vi börjar ju med då att försöka få huden att se riktigt grå ut. Då. Så det är det vi håller på med. Vad gör man då? Hur klarar man det? Det är någon speciell färg bara? Då. Ja, vi vill prova lite. jag undrar i och för sig om man kunde gå någonstans där man kunde se ännu yngre ut. Ja. Det vet jag inte. Nej, det här är fet smink alltså. Mm. Tjockt och kladdigt och jätteläbbigt. Vad har du för arbetsredskap som du använder nu då, när du ska göra de gamla? Oj. Det är mycket. Eller? Man skulle kunna säga att det är väl som hos tandläkaren ungefär. Va? Det är en del, ja det är penslar och borstar och svampar. Och. Mm.
Det är mest sånt. Kan hon se gammal ut, Inka? Jag tror det. Jag hoppas det. Mm. Mm. Hur känns det att sitta där? Ja, det är lätt. Jag behöver inte göra någonting. Du tittar åt rätt håll. Ja. Ska kolla med Johan här också som håller på med Baltzar. Och han ser gammal ut vid tinningarna redan. Ja, han börjar bli lite rynkig här. Hur gammal ska han bli, har du bestämt dig för? Ja, vi får väl se. Lägga på ett år per minut eller något sånt där. Ja. Jag undrar det förresten, ni som jobbar som smickör, har ni svårt att slita er från spegeln själva på morgnarna? Oh ja, vi står där länge. Nej, man blir, ja, vi går väl upp vid 5:30 då, för att det tar ett par timmar att försöka se någorlunda okej. Här får ni inte 5-6 timmar på er utan bara drygt en timme så får vi se resultatet senare. De fortsätter här att göra dem gamla. Och medan de fortsätter att jobba så ska vi ägna oss åt dagens födelsedagsbarn nummer 1 skulle jag vilja säga. Astrid Lindgren, 85 år idag. Vår goda vän Kattis Ahlström träffade henne här i veckan. Och vad tror ni de pratade om när två tjejer möts? Jo, kärlek förstås. Men allra först så kan man ju undra över hur Astrid firade sin födelsedag som 15-åring. Alltså för 70 år sedan. Ja, då tror jag att mina klasskamrater kom till mig och gav mig en stor sån här kartong. Och jag undrade mycket vad det var i då. Det var brevpapper, en stor kartong med brevpapper, det var jag minns. Och så var det en bok som hette Griseldis, tror jag, av... Vad hette hon? Hedvig Horsmaler, det var vad man läste då. Ja. Jag är född i skorpionens tecken. Jag vet inte om skorpionen är bra, men det kan hända. Jag hade en god vän som talade om att det var, jag sa att det var, jag tyckte så illa om sådana här, vad heter de nu då? Nu vet jag inte vad de heter ens en gång. Tvestjärtar. Ja, fy. Och då sa hon, ja, sa hon, men jag har hört att de är goda mödrar, sa hon. Vad trevligt om det. Ja, så då tänkte... Det kanske skorpioner också är alltså. Ja, jag menar det. Jag tänker det. De kanske också är goda mödrar. Men är det inte skorpionerna som käkar upp sina... Jo, det är sina det. Äkta makar? Ja, det är... Jag tror det. Ja. Det är en liten lustighet de har för sig. Det här med att du är så väldigt stilig, som jag då tycker. Och det var ju du naturligtvis som ung också. Och det här med att vara omsvärmad av alla pojkarna. Ja, det trodde du. Men det ja, det var jag ju säker på. Ja, men det skulle du inte vara säker på. För jag kunde inte känna att jag var omsvärmad ett enda dag. För först tyckte jag verkligen inte att jag var stilig. Utan att jag var mycket ful, tyckte jag. Men... Ja, och alla mina klasskamrater, eller de som jag var tillsammans med... De hade ju alltid, de var så förälskade, den ena efter andra. Och vi satt och de satt med huvudet i knät. Och det var kärlekssorg. Ja, i kärlekssorg. Och till sist så frågade de mig om inte jag var kär i någon. Och jag tänkte så det knakade. Men då sa jag, ja, Lord Winter i... Tremusk. I, vad heter det? De tre musketörerna, ja. Det var en engelsk skådespelare, tror jag, eller det vet jag inte vilket det var, men i alla fall han gjorde ett visst intryck på mig i alla fall, även om jag inte gick omkring och var så förfärligt dökär. Jag hade honom att ta till när det kom körande med sina. Men sedan då, när du träffade Sture, hur var det då? Jo, jag var, förhöll mig ganska lugn och sansad då, men han var ju... Jag tyckte så väldigt bra om honom, för han var så väldigt... Han hade humor och han var väldigt snäll. Och ja, vi blev goda vänner och han ville ju absolut gifta sig med mig. Och då, vad tänkte du, jag vars? Ja, det kan väl... Det kan jag väl göra då. Jag... Mycket om vilket egentligen då? Ja, jo, det kanske jag gjorde. Det är väl lite orättvist emot Sture och framställare som... Jag vet inte, men det var inte heller någon där glödande passion. Det var det inte från min sida. Nej. Och sen efter detta har det inte varit någon kärlekspassion? Nej.
Är det inget som du har saknat, Astrid? Nej, gift ska han ha varit, var det en kärring i Småland som sa. En gång i livet i alla fall. Ja. Men tänk om det skulle ringa på en riktigt stilig herre här nu. Skulle du tacka ner? Tänk om han skulle komma ut tre musketörerna. Då skulle du väl ändå bjuda in på en kopp. Skulle jag säga, du kan inte vara klok som kommer hit. Gå till någon som är yngre skulle jag säga. Nej, men om man verkligen propsade på att nej, Astrid, jag vill. Jag vill. Då skulle jag säga stick. Kära lille snickerbo, här kommer jag igen. Nu är det bråttom, kan du tro, nu är det klippt igen. Gillar ni Kvitt eller dubbelt så ska ni titta nu, och om ni nu händelsevis inte gillar Kvitt eller dubbelt så ska ni titta i alla fall, för om ni inte tittar så missar ni grodorna och det är inte kul. Nej, nu ska vi ladda frågepärmen igen och vi väntar på korrekta svar som vanligt. David Flodén missade ju tyvärr sin chans på 10 000 kronors frågan förra veckan, men det gjorde ju inte så mycket för han fick 10 000 spänn i alla fall av Bert Karlsson, så kan det gå. I kväll så är det Måns Gunnarssons tur att försöka sig på 10 000 kronors nivå. Det är jag som är programledare och domaren heter Göran Bengtsson. Välkommen. Ja, hon är 13 år gammal, hon kommer från Stockholm och hon tävlar i ett kanske något annorlunda ämne som inte allt för många känner till, nämligen i ämnet om rockgruppen Guns N' Roses. Jag heter Erika Lindström och jag är 13 år och jag ska tävla i Guns N' Roses för att de är så himla bra. Jag är väl glad för det mesta, men jag är himla humör. Mina kompisar brukar säga att jag är manodepressiv, lite skämsamt. För jag kan vara så jätteglad, sen plötsligt blir jag jättearg. Jag dansar, spelar tvärflöjt, ja, och kompisar och
sjunger ganska mycket. Jag gick i kör för att jag ska börja på kör igen. Här är min syster Nickis rum. Hej Nicky! Ja, det här är lite pinsamt. Det är faktiskt Nicky som har gjort det här. Här är Ellens rum, min andra sida. Här inne i vardagsrummet, här brukar jag lyssna på skivor och titta på video. Just nu är det November Rain-videon här med Guns N' Roses, såklart. Man gör gärna upp en bild av sina idoler, eller vad man ska säga, som man tycker att de ska vara. Och då kan det ju hända att man blir besviken när man träffar dem. Men det tror inte jag att jag skulle bli ändå, för att jag vet, ja, de kanske inte är så trevliga alltid och så. Men nej, det skulle vara himla, himla kul. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jag skulle få panik. Välkommen hit, Erika. Tack. Välkommen, välkommen. Guns N' Roses, varför inte New Kids on the Block? Det är så många som... Ja, de är inte lika bra. Vad heter förresten, det vet ju du förmodligen, skulle jag tro, vad basisten i Guns N' Roses heter. Duff McKagan. Duff McKagan. Då ska du titta där, ser du. Ska du få se. Yo, Erica, it's Duff from Guns N' Roses. I heard you guys were having a little competition on the subject of Guns N' Roses. Anke Witt Ella Dubet. The band, on my behalf, wish you best of luck. Take it easy. Duff McKagan, basisten. Oj, oj. Ja, oj, oj. Är du redo? Ja, det hoppas jag. Då ska vi se här. Ämnet Guns N' Roses alltså. Och vi börjar som sagt som vanligt på 300 kronors nivån. Är du beredd att höra frågan? Ja. Här kommer den. På de båda Use Your Illusion-albumen från september 91 är det Matt Sorum som spelar trummor i nästan samtliga låtar. Men i låten Civil War återfinns en annan man bakom trumsetet. Vem då? Men gud, nej. Vi ska ta det lugnt. Det är ingen far, ingen brådska. Klockan är bara 7:30, vi håller på till 9. Ja. Sen vet jag att Göran Bengtsson, han är på sitt bästa humör idag. Så han... Ja, men tur. Ja, det är inget konstigt med den här frågan vi gjorde. Den är lite svår för att skulle få en chans att glassa. Vi söker helt enkelt trummisen som har varit med i gruppen nästan från början. Och som gjorde denna enda låt på detta album. Sen försvann han ut i någon slags marginal. Steven Adler. Steven Adler, visst är det det. –600, vad säger som det? –Ja. Okej. Gruppen Guns N' Roses förlorade i slutet av 1991 en trotjänare, gitarristen Izzy Stradlin, som ville göra karriär på egen hand. Vad heter hans ersättare i Guns N' Roses? Han heter Gilbert Clark, eller Gilby Clark, fast han kallas Gilby, men han heter Gilbert Clark. Ja, korrektare kan det inte bli. Och kvitt eller dubbelt? Dubbelt. Dubbelt. 1200. På albumet Appetite for Destruction finns en låt som gruppens ledare Axl Rose tillägnade sin dåvarande flickvän Erin Everly, dotter till ena halvan av den kända duon Everly Brothers. Samma låt blev i förkortad version den första av Guns N' Roses singlar som placerade sig i toppen på den amerikanska Billboard-listan. Vad heter låten och vilket år hamnade den i topp? Sweet Child O' Mine 1987. Sweet Child O' Mine 1987 svarar du. Och det finns en förlåtande skugga över årtalet. Albumet där den står kom 87. Sen lösgjordes den här låten. Det blev inte 88. Den kom på albumet och gick upp listan 88. Men det är väl inga problem där? Inte då. Nej, men då så då har du 1200. Jättebra. Tack ska du ha. Tack så mycket. Kommer ses nästa lördag igen. Erika. Jaha.
Då ska vi se, nu ska vi gå till killen som vill bli kapten, pilot kanske heter, på en zeppelinare när han blir stor. Förra lördagen så klarade han sig fram till 1200 kronors nivån och nu är det dags igen för Lars Eriksson. Välkommen. Hur är läget, Lars? Det är bra. Ja. Har du drömt om zeppelinare i veckan? Ja. Har du det? Nej. Heter det förresten kapten eller pilot? Jag vill bli lite fundersam. Ja, man säger nog kapten, tror jag. Man gör det. Och det vill du bli när du blir stor. 1200 har du. Kvitt eller dubbelt? Dubblar. Då handlar det om 2500. Lars, buren är din. Och först, som du vet, så handlar det om att svara på frågan om du hör mig bra. Ja, ja. Ja. Är du då beredd att höra frågan som är värd 2500 kronor i ämnet zeppelinare? Ja. De traditionella luftskeppen, de som byggdes mellan ungefär sekelskiftet och andra världskriget, brukar indelas i tre olika konstruktionstyper. På svenska brukar vi tala om mjuka eller ostyva luftskepp, halvstela eller halvstyva luftskepp och stela eller styva luftskepp. Det är bara stela luftskepp som kan kallas zeppelinare. Vad är då skillnaden? Det vill vi att du ska berätta för oss nu. Vad är det som är grundläggande för konstruktionen av det mjuka luftskeppet, det halvstela och det stela? Och minst två av de här tre vill vi att du reder ut. Har du uppfattat frågan? Ja. Bra. Då har du 30 sekunders betänketid på dig från och med nu. Där har 30 sekunder gått och då ska vi ta det lugnt och försiktigt när det gäller svaren. Ja, om vi börjar då med det här mjuka luftskeppet, så är det då som att det är som en avlång, kan man säga, cigarrformad ballong som man då har hängt en eller flera gondoler under, som man då sitter och manövrerar luftskeppet i och har motorgondoler. Man kan dels då ha en kombinerad manöver och motorgondol, eller så har man delade så att man har manövergondolen fram till och så kanske man har motorgondolerna bakomför. Mm. Vi då tar det halvstela luftskeppet som då till största delen har utvecklats i Italien, så har det en köl som går under till längs hela luftskeppet från främre delen där man förtöjer eventuellt i någon mast då, och bak till bakomför bakre stjärtfenan. Och utanpå den där kölen då, så har man ju spänt ut en ballong, om man säger då. Och det är då det halvstela luftskeppet då. Den kan också ha en manövergondol och motorgondol, eller en kombinerad gondol. Om vi då tar det stela luftskeppet, så har det ett metallskelett som man har olika gasceller, olika gasballonger inuti. Det kan vara ett antal, det rör sig om ett 10-20-tal. Och så har man då under luftskeppet ett antal manöver och antingen då separata manövergondol och motorgondoler eller någon slags kombinerade gondoler. Jag skulle vilja be om ett förtydligande när det gäller det mjuka luftskeppet. Det stela luftskeppet har ju den här stommen som håller formen. Det halvstela luftskeppet får liksom hjälp av kölen som du har beskrivit för att hålla formen. Vad håller formen i det mjuka luftskeppet? Ja, det mjuka luftskeppet håller ju då formen av, man ser, gastrycket inifrån. Just så. Bra. Ja. Då tänder vi alla tre då, för då har du klarat frågan. Ja, bra. Tack ska du ha. Du får ännu mer applåder här på vägen ut, för de ger sig inte de här.
Lars Eriksson i Zeppeliner. Du kommer att få se mera av Lars nästa vecka. Efter 2500 så väntar 5000 som bekant, och så långt har killen som tävlar i ämnet Marilyn Monroe kommit. Han heter Christer Sahlsten. Välkommen. Hej. Jaha, jag håller på att tappa min den här snäckan hela tiden här, men jag ska försöka trycka in den här ordentligt. Hur har din vecka varit? Jo, det har varit bra. Och var man ända gott så har folk kommit fram och ja, lyckönskat. Och... Mm, jag tyckte du sa det i kulisserna. Jag hörde spetsa öronen. Du sa att du har inte fått haft en lugn stund. Alla har kommit fram hela tiden. Ja, i skolan då. Alltså. Ja. Du kommer från Huddinge, är 14 år. Marilyn Monroe är ditt ämne. Vill du gå vidare till 5000? Det vill jag. Då så. Buren är din, Christer. Min stämma, hör du den? Ja. Ja, bra. Är du beredd att höra frågan? Mm. Vad är 5000? De som skriver filmmanuskript har ju ofta en förlaga, en pjäs eller en roman eller något annat som de utgår från. Du kommer att få namnen på 5 författare vilkas verk används på just det viset i Marilyn Monroe-filmer. Och du ska tala om vilken av hennes filmer som bygger på verk av respektive författare. 4 av de 5 vill vi att du klarar, och vi frågar alltså vilka Marilyn Monroe-filmer som bygger på 1. En pjäs av George Axelrod. 2. En roman av W.R. Burnett. 3. En roman av Anita Loos. 4. En deckare av Charlotte Armstrong. Och 5. En pjäs av Clifford Odets. Har du uppfattat frågan? Ja. Och som du ser så har du en skriftlig kuvert. Du kan öppna det nu. Och sen så har du 60 sekunders betänketid på dig. Från och med nu. Sådär, då var betänketiden över när det gäller 5000 kronors nivån i ämnet Marilyn Monroe. 4 av de 5 vill vi att du klarar. Får vi höra svaret? Ja, det första det är Flickan ovanpå. The Seven Year Itch heter den på amerikanska. Men sen är jag väldigt tveksam på de andra. Så. Det är du? Ja. Tvåan. Det är roman där. Ja, det kan lika väl vara att jag gissar på Clash by Night, men jag vet inte alls om det är rätt. Och trean vet jag inte alls. Och deckare, det kommer inte fram just nu, men jag tror jag kan det. Men jag kommer inte fram. Och femman där, en pjäs av Clifford Odets. Ja, det kan vara... The Prince and the Showgirl, men jag vet inte om det. Jag säger det. Du behöver inte jäkta mer än du själv finner rimligt. Om jag en deckare, hur många filmer av den typen har Marilyn Monroe spelat i? Nästan en åt det psykologiska thrillerhållet. Hon har inte gjort så många sådana roller. Nej, hon har inte gjort det. Om du tänker efter så tror jag att du ger dig själv en bättre chans. Ja, okej, då säger jag på 4:an säger jag Don't Bother to Knock då. Mm. Och det 5:an var alltså fel. 5:an var fel. Så vitt jag har förstått här så har du 2 rätt.
Okej, okay, börja två till. Du behöver två. Ska vi ta, försöka med två? En roman av Virbunet. Just det. En kriminalroman. En kriminal... Oh, ja, det är en av de tidigare filmerna. Jag har inte sett dem, så man har bara läst. Man får se. Right Cross. Nej, då är jag ledsen. Christer, tyvärr så tror jag att du klarar av den här frågan på 5000. Du har två rätt och välkommen ut i buren, så ska du se på priser här. Du får applåder också. Nu ska du inte vara för besviken, Christer. Nu ska du inte vara för besviken. Vi kan ju här, innan vi går på prisbordet, låta Göran förklara de här olika filmerna. Vilka det var? Tvåan, trean och femman. Tvåan är Asfaltdjungeln, som bygger på en roman av den mycket flitige kriminalförfattare Burnett. Och trean, den var jag rätt bergis på att du skulle fixa. Det är Gentlemen Prefer Blondes, som bygger på Anita Loos succéroman. Tänk inte, säg! Det är huvudregeln för det här programmet. Men det är så dags för mig att säga det nu. Och den femte pjäsen av Clifford Odets, det var den som var Clash by Night. Jag kan hålla blommor här så vi ser hela prisbordet. Nu ska du inte deppa ihop, Christer, för det här är inte dåliga grejer. Nej, jag deppar inte ihop. Kolla på den här och patienten driver hela stället. Ser du på den här? Det här är en oljemålning föreställande en tidig Marilyn, och konstnären Urban Frank har speciellt gjort den till dig. Okay. Kan du sätta? Ja, ska jag försöka hålla den där. Och här har vi etappan i Salminen, som också är en stor beundrare av Marilyn Monroe, som har tagit fram det enda fotografiet av henne ur filmen Hetaste laget. Den får du också. Och sen den här, den har jag förstått är väldigt speciell. Har du den? Nej. Nej. Vad är det nu? Det är ett unikt bildverk och det finns de sista tagningarna av Marilyn Monroe. Moderna museets konstbokhandel hoppas att detta praktverk, jag hoppas att du blir glad över det. Jo. Så får du massa andra böcker och priser här, så ska vi se om du kan få hjälp med det här portet ut så att inte allting rasar. Klarar du bära ut den där? Ja. Okej, okay. Tack ska du ha, Christer. Tack ska du ha. Christer Fahlsten, som kan väldigt mycket om Marilyn Monroe. Nu, från Örebro kommer hon, nästan direkt från travbanan skulle jag tro. Hon heter Helena Legel. Där har vi dig. Ja. Har det hänt något spännande i travvärlden under veckan förresten? Du har väl koll på det förmodligen? Nej, ingenting jag kan komma på nu. Nej, men du har varit en del vid travbanan? Ja. Ja. Är du där varje dag? Nej, inte varje dag. Nästan. Vilken är din favorittravare förresten? Kisel Seychelles. Seychelles, det var svårt att säga. Vad är det förresten? Är det din? Ja, det är en häst från Jägersro, tränad av Hans Adielsson. Ja. Vi får se om den hästen ingår i frågorna. Ja. Jag är inte riktigt säker. 5000 kronor handlar det om. Vill du gå vidare? Ja. Då, Helena, är buren din. Ja, då vänder vi på luren och du hör mig bra. Ja. Här kommer frågan värd 5000 i ämnet svensk travhistoria. Och på den här nivån så kommer vi att fråga dig om fem framstående ston. Och vi vill att du klarar minst 4 av dem. Nummer 1. I regel möts hingstar och ston i samma lopp. Men drottning Silvias pokal på Åby och storchampionatet på Axevalla är lopp speciellt för 4-åriga ston. I fjol, 91 alltså, vanns de båda loppen av samma sto. Vad heter hon? Nummer 2. Stona kan nog ha svårt att hävda sig mot hingstarna. Derbyt på Jägersro vanns under hela 80-talet enbart av hingstar. Men 1990 var det ett sto som tog hem derbysegern. Vad heter hon? Nummer 3. Treåringarnas största lopp, kriteriet på Solvalla, vanns i år av ett sto, Ina Scott. Annars har hingstarna lagt beslag på första priset ända sedan 1970. Utom vid ett tillfälle, 1985. Vad hette stot som vann kriteriet det året? 4.
Senast det hände att samma sto vann kriteriet som treåring och derbyt som fyraåring var för 30 år sedan. Vad hette det sto som vann kriteriet 1961 och derbyt 1962? 5. Ett svenskfött sto vann 1952 nationernas pris i Milano. Hon var bara trea i mål, men både ettan och tvåan diskades för galopp över mållinjen. I Sverige var hon först i mål många gånger. Hon vann till exempel SM hela 6 gånger. Och vi undrar vad det stoet hette. Har du uppfattat frågorna? Ja. 4 av dem vill vi att du klarar av. Du har det skriftligen i kuvertet. Ett kuvert som du kan öppna. Och du har 60 sekunders betänketid på dig från och med nu. Från Örebro, vi vill höra 5 svar. 4 av dem ska vara rätt. Ja, på nummer 1 säger jag Bowles Lady. På nummer 2 Queen L. På nummer 3 Personia. På nummer 4 Julien. Och på nummer 5 Frances Bulwark. Det kan inte bli bättre, alla rätt. Kanon, Helena. Inga problem. Du har 5 000 och nu får du fundera en vecka eller 2 veckor, jag vet inte, om du ska gå vidare på 10 000. Ja. Men grattis än så länge. Tack ska du ha så länge. Ja, det var Helena Legel från Örebro och om en stund är det dags igen för Kvitt eller Dubbels del 2 som vi skulle kunna kalla det. Måns Gunnarsson i ett försök på 10 000 kronors frågan i ämnet Röde Orm. Vi är alltså tillbaka om en stund. Jag och domare Göran Bengtsson. Nu när klockan är, ja vad är den? 6:56 ungefär. Så är det dags igen för Tommy Körberg. Somebody's taking the ring away. Somebody's taking the ring away. She won't come back. Warm was the sun when I first met Marie. A living angel appearing from me. Music played and I was in her arms. I surrendered to her charm. Someone's taking Marie away, yeah. Somebody's taking Marie away. She won't. And forget how we laughed in the rain. Were the moments so sweet? Will I ever find them again? I can say just how much I miss her lips being that you kissed. I was taking Marie away. Don't go, don't go. She's gone. Somebody's taking Marie away. No, no, no. She won't come back no more. Now she's gone, tears and smiles, I miss them all. No more I hear her sweet voice when I call. And if sometimes you should see me cry,
It's because I'm wandering black. Someone's taking Maria away. Please, Donna, come back. Somebody's taking Maria away. She won't come back no more. No, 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 no. No, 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 no. Somebody's taking Maria away. All of a sudden she was gone. Somebody's taking Maria. Vem är Maria då då? Ja, det är ja, just det. Vem är Maria, ja? Det kan man ju fråga sig. Ja, det kan man fråga alla damer. Hörrni, har du aldrig varit ihop med någon, Maria? Jo då, flera stycken. Du, Tommy. Ja? Jag tyckte du var så snygg i långt hår. Tyckte inte du det? Du, jag hade inte tid att titta. Jag tycker alltid att han har varit snygg. Men, har han blivit förändrad, tycker du? Okej. Du säger inte du något. Nej, jag säger ingenting. Du säger inget. Alltså, jag tycker han är så lik. Med betoning. Säg lik. Han börjar bli lite gammal och ruggig kanske. Ja, men det blir vi alla, förstår du. Men hjärtat har ju inga rynkor som bekant. Ärligt talat, ni är ganska mycket stiligare nu. Ja. Visst är vi? Ja. Himla härligt har er här, hörni. Fogan. Tycker ni om Astrid Lindgren? Mycket. Ja, jag menar det. Jag med och många fler med mig. Och många har ju fått tröst av hennes böcker faktiskt. Och frågan är... Ja, det tycker jag. Själv... Därför att när man skriver... Då är man ju borta från världen i alla fall. Mm. Så det hjälper, det vill jag påstå att det gör. Om man har bekymmer så är det en underbar lättnad att skriva. Mm. Men nu då, när du inte kan, när du inte skriver mer? Får jag dras med mina bekymmer ändå? Svär gör du lite, har jag hört. Vadå? Svär lite. Ja, jag svär tyvärr. Och det skäms jag för jag vet inte. Men det ibland så... Tycker jag att det är... Men det finns ju många människor nere i Småland som skulle tycka att det var fruktansvärt att höra. Det är det som jag minst av allt skulle kunna undvara, så är det naturen. Och då har jag ju, ibland så har man ju varit tvungen till det. Men då har jag skrivit en bok istället. När jag skrev Ronja så var jag ju ute i vildmarken hela tiden. Jag hittade Veckojournalens sista nummer ute på landet. Och det var, jag minns inte när den lades ner, det var bra länge sedan. Men då så stod det, hade de återgivet taget gamla uppgifter ur gamla Veckojournal, bland annat en intervju med mig. Och där stod det, vad skulle du, ja ungefär, fanns det någonting som jag ville kunna? Ja, så då står det att jag ville kunna vissla och spela piano och åka slalom. Men inte på en gång, dummer, skrev jag. Men det är saker som jag skulle vilja. Framförallt spela piano. Ja, men det är inte för sent, Astrid. Jag kan komma och ge gratislektioner. Kan du det? Jajamän. Ja, men då åldras du ganska fort. Så då blir du lika gammal som jag innan du vet ordet av. Men låt mig, bror, i din famn få vila. Det är så kallt och jag är så trött. Och Axel tager sin syster lilla ut i hans armar. Hon vilar sött. Han sitter tyst liksom för att vakta. Och gungar syster som slumrat ren mot himlen blickar. Då faller sakta en stjärna ner ifrån himmelen. När man ville man gråta så var det bara att ta en sån där och sjunga. Men det är lite härligt egentligen. Man skulle nog plocka fram lite sådana. Ja, det skulle nog behövas och se om det hjälpte på fylleristerna. A-laget här nere kunde man sjunga. Sjunga ett skillingatryck. Ja. Det är nog en god idé. Ja. Men din pappa var ingen sån. Filtrat, nej. Precis. Nej, det var han inte. Han hade aldrig druckit någonting i hela sitt liv. Och inte hade mamma heller. Men så när pappa var väl i 70-årsåldern eller någonting sånt där.
så hade de vin vid den födelsedagsmiddagen. Mamma drack ett glas och sen sa hon, det är riktigt roligt att vara lite rusig. Värdiga Astrid. Det är inte för inte som vi faxar in teckningar till henne här idag. Och så fina som de är. Vi har en, min favorit Pippi, en glad och stor Pippi är det, från Cecilia Nyholm i Järfälla. Men jag vill gärna veta, Sören till exempel, vad har du hittat för någonting? De hjälper oss här nämligen att bedöma. Det tycker jag är ganska fint faktiskt. Karlsson på taket. Han, det, en himla liten Karlsson. En himla liten Karlsson, men ganska fint hus. Och, ja. Den är talande tycker jag. Kanske en vinnare. Ja, kanske. Nej, men Karlsson där är fin. Tommy och Annika, bästa kompisar. Anders, vad har du för någonting? Pippi Långstrump här. Nej, men Pippi med hästen. Ja, som lyfter lilla guben då. Willy i Eslöv. Det tycker jag är jättesnyggt. Jag måste säga Willy, det är en höjda teckning. Och så många andra har vi. Vi återkommer senare och tittar på fler. Nu kommer väl sista grodan. Där är den. Och nu ringer ni in till oss 0718 11000. Och det är ju final sen med Claes och med robot och allting. Väldigt skojigt och spännande blir det. Ja, som ni ser då så har vi ju väldigt fina målningar här. Men jag undrar hur det går med måleriet in i sminket. Ja, och hur går det här inne då? Kan man fråga sig i sminket där Baltzar och Inka ska bli förvandlade till gamla människor, är det tänkt av Helena och Johan. Jag hörde det alldeles nyss, Inka. Du frågade, är det inte klart snart? Är det jobbigt? Nej, det är ju ganska. De penslarna är ganska hårda. Är de? Nej. Vilken fas är du i just nu skulle du säga? Ja, menar du ålder eller? Ja. Ja, det, jag tror att vi har nått rätt steg. Nu ska vi bara liksom piffa till allting sådär. Och det är ju en del kvar. Alltså. Ja, det är ju det. Jag har fortsatt jobba. Johan då, som håller på med Baltzar och precis lägger mustasch på honom. Är det här ett av de svåraste sminkjobben man kan göra när man gör unga gamla så att säga? Nej, det är ju faktiskt, det är svårare att försöka ta bort ålder än att lägga till. Det går ju mer och det är ju lättare att rita en rynka än att ta bort den. Alltså. Det svåraste var ju att odla mustaschen på den här korta tiden. Men tillsammans så... Nu säger jag smink, men det är ju maskör egentligen. Ja, ja. Mm. Där man lägger mer med olika saker och sådär. Mm. Fortsätt att göra honom. Se om man kan bli äldre än man ser ut, Baltzar. Så ska vi... Ja, det ska handla om två... Författare, inte vilka som helst. De har blivit ett begrepp, skulle man kunna säga. De älskar Astrid Lindgren, de är kusiner, de är galna kan man säga. En av dem är faktiskt gammal skolkompis med mig. Och Måns Herngren har träffat de två. Det handlar om Anders och Sören. Ja, ska man träffa ett författarpar som har samma manager som Roxette, Eva Dahlgren och andra popstjärnor, så gäller det att vara väl förberedd. Limo! Och kolla, brudar! Så när de nobbade min champagne hade jag som tur äppelmust i reserv. Ja, bra. Äppel. Sören och Anders som är kusiner har gett ut 14 barnböcker om sina figurer Suno och Bert och sammanlagt sålt 1,5 miljon exemplar. Vilket den senaste tiden till och med slagit Jan Guillous försäljningssiffror. Nej, det har vi lyckats med det vi vill alltså, livet. Ni var ju först på väg att bli... popstjärnor kan man ju faktiskt säga egentligen. Om man tänker efter nu så gjorde ni en låt som hette... Ja, hej hej hemskt mycket hej. Hur kom det så här... Vad var hemligheten med den låten? Det var ju bara en sjuk grej. Allt var ett stort skämt. Allt var ett stort skämt. Hela livet är ett stort skämt. Den stora vrakan som vi kallar den. Det är bara, livet består bara av ett enda stort långt skämt. Och sen det gäller bara att försöka inse det i vissa situationer. Ja. Till exempel när man missar toaletten och man står och kissar på morgonen och så blir man så förbannad. Men så tänker man att det är bara ett stort skämt. Det är bara att skratta åt det. Så man försöker se hur man distansen i livet. Det är mycket det livet går ut på för mig i alla fall. Vi skriver mycket de böckerna som vi själva skulle vilja ha läst. Ja. När vi gick till exempel när man gick i 8-9 och man får läsa om att det faktiskt så var det inte jätteonormalt att vakna med ståfräs på morgonen. Så enkelt kan man uttrycka det. Det är mycket det handlar om. En del av de böckerna som vi har skrivit, det är sådana böcker som lärarna kommer fram till och säger, ja, det här är väldigt bra, det läser mina elever. Men jag läser den inte som högläsning för att det funkar inte. Utan det får de läsa själva då. Det är bland det roligaste man kan höra. Att man har börjat få ett läsintresse utav våra böcker. Och då kan... Då,
det är den största kicken i med skriva böcker tycker jag. Det är just det att man kan stimulera ett läsintresse. Det är suveränt. För att tala om alla böcker och allt i pengar alltså. Och det är ju suveränt. Ja. Sen vart Anders och Sören lite hungriga så då åkte vi genast till närmaste ställe för en liten bit mat. Du har inte varmkorv? Jo, jag kan ha en hot dog. Hedlig svensk korv. Ja, det kan jag faktiskt ha. Med pommes frites? Pommes frites. Kanske räfflad pommes frites, ingen sån här raka helg. Tyvärr så har jag bara raka. Ja. Okej då. Hur var er egen barndom egentligen? 3F, fet, ful och finnig. Det var ditt problem. Ja, var jag inte, men jag var ful och finnig. Ja, det är i alla fall 2F. Det var väl SFF i så fall. Smal, fet, ful och finnig i så fall. Man blir så ratad för när man är varför är inte hur man hade ingen att prata med. Det var en själslig ensamhet som jag tror många killar, tjejerna, de har ju sin bästa väninna att prata med, och är riktigt modern så har de sin morsa att prata med om allting. Vi hade ingen vän. Man kan inte höra du börja. Vad har du för känslor för Lisa? Men det så funkar ju inte för killar. Är det någon slags terapi tycker ni att skriva böcker eller? Ja, det kan vara det på sätt och vis. Man kan ju skriva av sig taskig barndom. Det ligger faktiskt någonting visst i det. Jo, visst, jo men det är ju också så. Om man känner sig jäkligt förbannad på någon, då hjälper det ju att skriva som ett brev till den personen. Ja. Det är ju klassiskt, det funkar ju va. Man mår ju mycket bättre, för då känner man att man har fått ur sig det. Sen är det möjligt att man aldrig skickar brevet, men man får ändå ur sig den kraften som kom. Och som de riktiga författarna ville Anders och Sörensen gå till operabaren för att dricka ännu mera äppelmust. Ja, men Anders och Sune, äppelmust får det bli. Sören heter jag annars, men... Det gör inget. Men hörni, Sören menar jag naturligtvis. Ja. Det blir ju lätt Sune om man tänker. Jag tycker ni är bättre som gallerister. Nej, ni är fina författare. Ni säljer mer än John Guillou har jag hört. Det är ju bara att gratulera för detta. Tack. Men min fråga är ju, ska ni någonsin sälja mer än Astrid Lindgren? Nej. Det tror ni inte, va? Nej. Nu ska ni i alla fall få leka. En liten Astrid Lindgren-lek. Det ska bli kul. Men vi har ju sällskap och det är fint folk här i alla fall. Nu ska vi gå tillbaka några år i tiden och titta på Lasse Hallströms fina film Barnen i Bullerbyn. Åh, min prins. Åh, min förtrollade lilla groda. Det är en förtrollad prins, förstår du. Ja, men det var Linda Bergström och hon är här. Hej Linda. Hur har du fått din prins i livet ändå? De grodorna jag har pussat har inte blivit prins i alla fall. Inte? Nej. Du, det finns hopp. Är det någon som är expert på grodor? Så är det jag. Det finns hopp. Än har det inte skett, men det kan ske. Du är välkommen hit. Tack. Nu ska vi möta luffaren Paradis Oscar och ett litet fantroll som jag tror att de flesta känner igen. Drömde något att jag hade en katt. Sitter och diktar. Va? Det var något, min katt. Sorkar, hoppas jag. Nej, något bara sill och potatis. Det där, mina vänner, är Erik Lindgren och han är också här. Hej Erik. Ligger du i lumpen? Ja. Är det jobbigt? Det är tufft. Men du tänkte fortsätta med din skådespelarkarriär efter det där? Ja, tanken har ju slagit mig. Nu var det ju så att jag la av med både film och teater ungefär när jag var 14 år. Det var mycket skola och kompisar och så som man också skulle hinna med. Det är klart. Men sen, jag har ju vänner som har fortsatt med det här. Och man blir ju väldigt sugen när man pratar med dem. Blir du sugen när du ser det här? Ja, det blir man ju också. Jag kan tänka det. För bra var du, får vi säga. Vi har en till. Och nu tycker jag, håll någon hårt i handen och lyssna på den här spännande historien. Och då vet du morfar, så sa häxan, du prins Lillo. Du sa att jag såg ut som en fisk. Så straff för det ska du bli en fisk. Ruskigt, va?
Kristina Jämtmark! Applåd! Hej Kristina! Du är väl damfrisörska? Mm. Stiligt. Och håret har växt ut. Ja. Men denna frisyren var inte heller dum. Den lilla korta. Mm, snyggt. Men du har behållit det långt nu sen dess. Ja. Mycket välkommen hit. Vi har ännu en. Men vi tittar först på en kriminalhistoria från 50-talet. Signerad naturligtvis Astrid Lindgren. Jag är ingen riktig detektiv. Men jag är ett riktigt mord. Jag tycker det är ruskigt. Stackars Eva-Lotta. Tänk dig va, att springa rakt i armarna på mördaren. Ja men kära tid, han är väl också här, Leif Nilsson. Och denna gången är han i färg. Välkommen, du är i färg den här gången. Ja det stämmer. Det är trevligt, ja. Men du är väldigt lik. Så, är det folk som kommer fram och känner igen dig? Nej det gör de inte, men, inte av det skälet tror jag. Nej. Men du, nu för tiden så är det charmkurser som gäller för din del. Ja, det händer. Ja. Att jag har sådana också, ja. Låter mycket trevligt. Ja, fast vi kanske kallar dem för något annat ställe. Vad sa du? Vi kanske kallar dem för något annat. Ja, det kanske man gör. Du är i alla fall mycket välkommen hit. Tack. Nu, mina vänner, så ska jag läsa upp några kända texter som Astrid Lindgren har skrivit. Och det är väldigt spännande detta, därför jag kommer först att läsa på 3 poäng. Det är ganska svårt. Kan ni då det så ska ni skriva ner. Jag kommer först att fråga, jag söker först titeln på en spännande roman som kom 1960. En roman 1960, jag läser på 3 poäng. Och nu, då ska ni skriva, räcker upp handen om ni kan och skriver och sätter upp lappen. Har ni förstått? Ja. Pennan högst upp, jag sätter på mina glasögon för jag ser inte så himla bra. Nej. Där kom de på. Ja. Då så, 3 poäng. Jag var fosterbarn hos tant Edla och farbror Sixten. Jag kom till dem när jag var 1 år gammal. Förut bodde jag på ett barnhem. Det var där tant Edla hämtade mig. Hon ville egentligen ha en flicka, men det fanns ingen hon kunde få. Här åker väl händerna upp, som spön i backen. Anders skriver, Leif har räckt upp. Sören och Linda skriver och ni sätter upp lapparna så fint. Oj, vad fort det går. Härligt, Erik. Nej. Erik och Kristina, de väntar lite. Nu kommer 2-poängsnivån. Han krabblade sig fram till dörren och lyssnade ängsligt. Hörs ingen där, sa han. Men kan vara där ändå. Kan vara här, kan vara där. Överallt. Spejare. Överallt. Riddar Kato spejade, frågade jag. Riddar Kato kan man väl ändå komma på vem det var, Kristina. Ja, Erik, det kommer. Det är ljuvligt. Där har han skrivit. Nu var Kristina kvar, men vi ger dig en chans på 1 poäng. Heja Kristina! 1 poäng. Till konungen, landet i fjärran. Den du så länge har sökt är på väg. Han färdas genom dag och natt. Och han bär i sin hand tecknet, det gyllene guldäpplet. Jag kan säga Kristina att huvudpersonen heter egentligen Bo Wilhelm Olsson. Kanske inte hjälper dig. Nej. Ja, det bidde inget där. Men vi har Anders säger Mimi Mio, vi har Luffaren och Rasmus. Det var 2 stycken, ja. Sen har vi Pippi Långstrump och Rasmus och Skorpan. Bröna Lejöta. Rätt svar är Mio, Mimi Mio. Oh. Anders. Ja, Anders. Ja, det är ljuvligt. Nu stoppar ni ner alla lappar för nu kör vi en omgång till. Det är härligt, Anders. Du kammar in 3 poäng. Självklart. Sören. Ja. Skäms du lite kanske? Ja, lite. Pinsamt kan vi säga. Vi fortsätter. Mm. Nu söker jag namnet på en ung kvinna ur en känd Astrid-serie där första boken kom 1964. Ja. En känd ung kvinna. 3 poäng. 3 poäng. 3 poäng. Det är så här livet, förstår du, att ibland är det svårt. Till och med småbarn, till och med en liten pojke som du får gå igenom sånt som gör ont. Och man måste gå igenom det alldeles själv. Ja. Vem är den där unga kvinnan? Leif, han sträcker upp och Sören är på G. Anders skriver. Kristina? Nej. Nej. Erik, har du räckt upp handen? Ja, det är så duktig alltså. Och Linda? Nej. Vänta där. Men 3 poäng är svårt. Vi fortsätter på 2 poäng. Och in, nej men du får. Jag tar. Skriv eller du ångrar dig? Ja, jag tar 2 istället. Du tar 2 istället. Då börjar jag nu. Fusk. Anders. Ja, och en liten bild där ja.
Om hon hämtade in den glada snickarfruns gamla och hon hämtade in den glada snickarfruns gamla lingonkrukor från borden och dammade av dem och fyllde dem med syrener och blommande vildapel. Och till sist vandrade hon ut i Janssons kohage där konvaljerna växte i vilt överdåd och plockade famnen full. Där åkte lilla handen upp på söder. Kristina, räckte du upp? Ja. Det är inte klokt. Vi har tre svar. Det är fantastiskt. Har alla skrivit? Men du får ju skynda dig då, Sören, lite. Jag tar av glasögat. Vad hittar jag? Svar hos alla. Vi har Malin Sarkråka och där är Malin glad och fin. Vad står det där? Ida, Malin, Berit. Vem är Berit? Käckt namn tycker jag. Ja, det är käckt. Madicken och liten gube, vem är detta? Syns inte det? Nej. Ja, du säger inte mina bildlektioner, men det är Malin alltså. Det är Malin. Det är Malin i Sandskråkan. Dyrka mig. Ja, men dyrka Anders. Och vi har Malin där också. Ja, det är så bra. Applåder. Här har du lite rätt svar. Ja, det är strålande. Nu så kommer sista, så nu gäller det att ni ligger i ordentligt. Han slukar sin äppeljuice. Nu söker jag en elak liten guma som är bifigur i en välkänd Astrid-bok från 1966. Det är du, va? Det är inte jag, och jag även för jag är född 66. Det var bra gissat. En elak guma. Tre poäng. Sören? Ja, jag skriver. Och hon tar ett kliv. Nej. Ett enda långt kliv. Det var så det fångade vargar i Småland förr i tiden. Kristina räcker upp. Det är ljuvligt. Linda? Ja. Pigorna i laget måste vara lite mer på alerten, tror jag. Erik? Ja, jag okej, okej. Kristina skriver. Två poäng tar jag. Si, hon går fram som ett rytande lejon bland fårajordar, brukade Stollejocke säga. Ja, är det någon annan som räcker upp? Nej. Bok eller... Nej, utan det är en elak gumma som är bifigur i en välkänd Astrid-bok. En elak gumma. Anders, får inte se så. Ja, men jag leder, jag måste ju manda lite skön. Erik, skriver du? Ja, jag skriver här. Linda, du håller. Leif, skriver du? Fint, fint. Nu så, kära ni. Nu läser jag på en poäng till er som inte har klarat det. Det är ohyggligt spännande. Och vi har fått lite underliga svar. Ja, se nu hon kommer där i sin grå ullsjal, fet och belåten. Det är inte jag. Och hur hon tar fram nyckeln och hur hon sätter den i låset. Hon skrockar lite när hon tänker på hur beskedliga och spaka det ska vara vid det här laget. Alla jonen där inne. Vad heter hon? Hon är föreståndare i fattighuset. Ja. Åh, vad jag hjälper till. I fusk! Sören? Småpinsamt kan vi säga. Linda, Erik. Ja. Nu får vi svar. Kristina säger Krösa-Maria, Signe på torpet. Jag tror den hette så. Ja. Birgitta Dahl. Birgitta Dahl. Någonting med fattighus. Krösa-Maria, Krösa-Maria. Moster Agda. Ja, hon är väldigt... Moster Agda. Kommandoran i Lönneberga. Kommandoran. Ja, men ursäkta. Vi har poäng i alla fall, Anders. Birgitta Dahl. Birgitta Dahl, du borde få minuspoäng. Men du har 6 poäng och du har vunnit. Oh. Leif får 3, Erik fick 3, ni andra fick 0. Som det kan gå. Jag delar ut den här mycket, mycket fina boken av Vivi Edström. Läs den, jag har själv läst den och den är faktiskt riktigt bra. Den ska ni också studera noga. För ni kanske får leka här någon annan lördag, vem vet. Tack ska ni ha. Thank you.
Lasse Welander var det där. Ja, det här är, som ni vet, programledare nummer 3. Den finns här för att jag ritar oerhört dåligt. Och den ska hjälpa oss nu, nämligen roboten. Allra först så ska vi ropa på Linda Nilsson. Hallå Linda. Hallå. Hej. Var finns du? I Boliden. I Boliden? Ja. Hur många centimeter snö har ni? Det vet jag inte. 5. Är det mycket eller är det lite? Mycket. Ja. Har du åkt några skidor än då? Ja. Du är 11 år gammal och hur många grodor har du räknat till? 61. Så många var det. Ja, du vet, först ska du döpa roboten. Vad ska den heta ikväll? Olle. Olle? Ja. Olle får den heta. Och först ska roboten rita en seriefigur eller sagofigur. Och du ska så fort som möjligt komma fram till vilken figur det är. Ja. Då ber vi Olle sätta igång med ritandet här. Så ska vi se vad det blir utav det. Ett öga, ett halvt öga. Är det en mun eller näsa? Ja du, Linda. Pippi. Ja! Jo, visst är det Pippi? Det är Pippi. Ja. Publiken är lite dålig här, tycker jag. Jag tycker jag var bra. Ja, det blev 10 kilo sådana här godis. Det är inte bara sådana här grodor utan det är lite blandgodis också. Men 10 kilo är rätt mycket. Och så får du tandborstar och tandkräm från tandvärnet så att du borstar bort tandtrollen också. Ja. Så får du bjuda alla på allting. Det blir mycket utav allting. Ja. Det kommer en låda till dig. Ja, burkblandning. Ska vi titta på priset här. Om vi tar upp veckans pris som även nu. Den där stjärnan, det är den vi ska hålla koll på. Det är ett par rollerblades. Såna här rullskridskor som du kan ha på sommaren när det blir sommar. Det drar ju ut då, för sig, ja. Men kanske tar lång tid med posten, jag vet inte. Den här ställer han på gult. Det är gul burk du ska hålla koll på, den som står på gult fält. Är du beredd? Ja. Då sätter vi fart. Olle sköter nu. Vet du var den är så här långt? Ja, det är en riktigt ruggig blandning idag. En ruggig blandning. Ja. Vad säger du? Jag säger blått. Du säger blått. Du säger blått. Då ska vi titta till. Om Olof kan vara så snäll och lufta på den burken så vi ser. Ja! Jajamensan, ett par rollerblades och så 10 kilo godis och tandkräm och sånt där. Ja. Det är rätt bra va? Ja. Hyfsad lördag. Ja. Och så räknar du grodor nästa lördag, det gör alla andra också. Ja. Och så får du ha en bra helg. Ja. Hälsa mamma och pappa förresten. Okej. Okej, tack ska du ha. Nu, som en bro, över mörka vatten med Tommy Körberg. Var stilla, var i
ska jag bära. När skuggan faller kall, där du går fram, och när fågeln inte längre syns, tänder ljus, jag tänder himlens ljus. Var trygg och tro på mig så. Ska jag bära dig som en bro över mörka vatten? Ska jag bära, ska jag bära dig? Tack för
Som en bro över mörka vatten så kanske även Columbus tar er denna vecka. Frågan är bara vem som han tar på sin lilla bro. Och jag kallar in finalisterna. Kerstin Sandelin, finns du med oss? Jag finns med, ja. Hej på dig! Hej! Du ringer gärna från Umeå. Det stämmer. Välkommen till oss. Sen har vi Per-Erik Hedman. Jajamensan. Är du med? Ja. Hej på dig, San. Och sen har vi Kerstin Sandelin. Ja, det var jag det. Nej, men sen har vi en till. Förlåt, jag har fått fel namn här. Vem är den tredje vi har med oss? Rolf Boström heter jag. Hej Rolf Boström, välkommen till oss. Tack. Nu ni, Rolf, Kerstin och Per-Erik, kan ni skrika stopp efter varann? Klart och tydligt. Kerstin, nu kan börja. Stopp. Per-Erik. Stopp. Och Rolf. Stopp. Tack för det, det låter jättebra, för det är väldigt viktigt i den här tävlingen. Vi ska börja med att ta reda på vart ni kanske får resa den här gången. Och då är det så att om vinnaren denna veckan kan man hem 1-99 poäng, då får han resa till Granada Studios i Manchester. Där flera engelska tv-succéer spelas in. Om man får ihop 100-199 poäng, då får han resa till Cinecittà i Rom. Fint där, Fellini bland annat har gjort sina storverk. Och är han så duktig så han får ihop 200-299 poäng, då reser han till Universal Studios i Hollywood. Det var inte dåligt. En vecka till Los Angeles och San Francisco. Är ni redo, mina vänner? Ja. Det låter lite tysta där hemma. Men det är klart man är lite nervös. Nu ska ni till att börja med få se tre ansikten som ni förhoppningsvis känner igen. Och de tre ansiktena vill jag att ni associerar till ett förnamn. Är ni beredda? Ja. Då skriker ni stopp när ni vet, och här kommer den första bilden nu. Stopp. Det var klart och tydligt och den kom från Per-Erik. Vad tror du, Per-Erik? Karin. Ja, men det är väl rätt. Det är Karin Boye. Och med glasögon ser vi Karin Söder. Och sist, men inte minst, har vi brillorna av, och så blev det plötsligt Karin Glenmark. Mycket bra, Per-Erik. Nu kommer tre till ansikten. Och denna gången ska ni också associera till ett manligt förnamn. Här kommer den bilden. Per-Erik har 76. Det var inte lika lätt. Stopp, stopp. Ja. Rolf var det denna gången, vad säger du? Alexander. Mycket bra. Mycket bra. Alexander Solzhenitsyn. Alexander Bard. Och vi förvränger honom till slut till Alexander Lukas. Fint. Och det är mycket spännande. Rolf 66 och Per-Erik har 76. Nu fortsätter vi. Är du med, Kerstin? Ja då. Ja, det är bra. Jag håller på dig, för nu är det nämligen sista omgången. Denna gången ska ni associera till ett efterhållande
efter namn. Tre personer får ni igen. Här kommer de. Ja. Stopp. Stopp, säger äntligen Kerstin. Vad säger du? Larsson. Mycket bra. Det är Carl Larsson. Det är Babben Larsson. Och Babben blev väl Allan Larsson. Kerstin 5-6, Per-Erik 76 och Rolf 66. Det betyder väl att Per-Erik har vunnit. Gratulerar. Ni andra, ni får, Kerstin, du får komma till Stockholm här och gå på teater. Och Rolf skickar jag till Göteborg på teater. Och du stannar kvar hos oss. Ja. För du har nämligen fått en resa, vet du vart den går? Var Manchester? Manchester är rätt. Låter bra det. Men du, jag tänkte kanske du ville ha en liten penning med dig. Ja, tack. Härligt. Nu ska du få se två välkända ansikten som vi har planterat ihop på ett märkligt sätt. Nu gäller det att du tar reda på vilka två ansikten det är. Är du på helspänn? Ja. Nu kommer den. Oh, skynda på. Pengarna rullar. Stopp. Nej, säg inte stopp. Säg den. Nej, den är Kay den ena. Nej, det är fel. Kom igen. Oh. Tommy Körberg. Ja, det är rätt. Den andra då? Nej, stopp. Jo, han är känd. Han är känd på veckan. Ja. Nej. Pengarna rullar så fort. Ja. Ser du nu? Tommy Körberg och Bill Clinton är det. Aj, aj, aj. Men du får ju alla fall åka till Manchester. Tack för det. Det skulle jag gärna också göra faktiskt. Låter bra. Ring Columbus. Vi kan börja redan nu 0718 10 000. Tack ska du ha. Tack. Nu mina vänner så ska ni se på några andra odjur och skönheter än mig och Claes. Så mycket mer än vad ögat ser.
Skönheten och odjuret, Tommy Körberg och Sofia Kjellgren. Vill ni se hur de blev, de gamla Baltzar och Inka som egentligen är unga men nu ser ut så här? Kolla! Hur känns det, Inka? Det känns bra. Ja, 75 skulle jag tippa på. Och Baltzar, lite äldre, 79-80. Ja. Något sånt där. Anders och Sören, kan vi få en spontan applåd för Helena och Johans verk här? För det är... Kattis, jag måste gå här tror jag. Spring, det är bråttom, Britta, det säger jag bara. Sören, han bara välter där, Claes. Har du hittat några fina? Ja, jag har hittat väldigt många. Det här är en klar favorit. Emil i snickarboden med alla sina täljade klumpar, gubbar. Och där är kapsen. Ja, den är jättefin. Och Emils pappa som skriker Emil från Maria som är 2 år. Titta vad han skriker och skriker på sin son. Och så har vi då Pippi Långsson, lilla gubben Pippi, är på väg att hoppa på dina hästarna av Johanna Nordin. Åh, vad fina filmer de får. Och kanske biljetter till Dramaten. Vad har vi här? En jättefin bild på Allra käraste syster från Ingegerd Backlund, ritat av hennes syster. Nej. Det var ju väldigt, väldigt fint. Ja, det var ju väldigt fint. Mycket bra. Som fyller år. Hurra vad du är bra från Sebastian Mård. Så det är Astrid. Det syns. Ett litet glasöga och glad Astrid. Mycket glad som fyller år. Vi kommer fortsätta här. Det nämligen kokar här inne i faxeriet. För det kommer så många så vi kan nämligen inte dela ut alla priser nu. Utan det kommer bli fler under kvällens lopp. Nu håller vi tummarna. För nu är det kvittfinal, äntligen. Ja, här kommer han. Han som har väntat i 2 veckor. Måns Gunnarsson. Tjena. Väntat i 2 veckor på att svara på frågan kvitt eller dubbelt. Dubbelt. Ja, det blir en del andra frågor också. Ja. Lycka till. 10 000 gäller röd orm med ämnet. Buren är din, Måns. Hör du mig bra? Ja. Är du beredd att höra frågan? Ja. 10 000 kronor. Vi ska nu följa Röde Orm på några av hans resor och äventyr. Mm. Vi vill veta lite om vad han hade för sig på olika ställen. Du får 8 frågor och vi vill att du klarar 5 av dem. Okej. Okay. 1. Vad gjorde Orm på Hallands Väderö? 2. Vad gjorde Orm och hans män på Mallorca? 3. Vilka träffade Orm och hans män på Sankt Finians ö? 4. Vad råkade Orm ut för i striden vid Mäldon? 5. Vad hade Orm för ärende när han kom till Gällinge för andra gången? 6. Vad gjorde Orm när han hälsade på hemma hos Gudmund i Uvaberg? 7. Vad hade Orm för ärende när han red ner till Kivik i sällskap med Olof Sommarfågel? Och 8. Vad hade Orm för ärende när han seglade till Visby? Det är våra 8 delfrågor. Vi vill att du klarar 5 av dem. Har du uppfattat frågan, Måns? Ja. Då kan du få dem också skriftligt i kuvertet där, om du vill. Ja. Det behöver vi ju inte. Vill du ha 60 eller 90 sekunder? Ja, det räcker nog med 60. Okej. Okej. 60 sekunder betänketid har du på dig från och med nu.
det har gått 60 sekunder och det begärde du Måns. Får vi höra svaren nu då på 10 000 kronors nivån, röda orm? Ja, på ettan, han, när Krok och de andra hade varit och hämtat honom så att säga på kullen, så stannade de och åt på Hallands Väderö, får som de hade stulit. Och på tvåan så, när de var i allmansör tjänst, så straffade de någon som hade blivit uppstudsig eller något liknande. Och tre så träffade han en massa munkar, Sankt Finians tjänare. Och på fyra så blev han slagen i huvudet, jag vet inte om det hände något mer. Och på fem så skulle han hämta Ylva. Och på sex skulle han köpa korn och malt. Och på sju så skulle han köpa salt. Och på åtta skulle han hämta spov. Och vad var spov för en figur? Ja, det var en gotländsk styrman. Måns? Ja. 10 000 spänn. Vi hade väl bara ett enda R som inte är tänt. Hörru du, vad skulle han göra i Gällingen när han kom tillbaka andra gången? Ylva hade han fäckt ja, med sig då från England. Han skulle hämta halsbandet. Han skulle hämta halsbandet. Så, det var för lite tankspritt så... för tillfället. Det var lite tankspritt, ja. Man skulle kunna fördjupa sig i det här länge, men det tillåter inte tiden. Det vore så kul att läsa upp Franske Bengtssons egna formuleringar på punkt efter punkt. Men... där jag kanske tyckte att du kunde ha varit lite utförligare, det var på sexan, men du har ju gått om marginaler i de sju rätta. Det är nog så sant att han for till Gudmund i Uvaberg för att handla, men det gick ju inte för sig alldeles utan vidare. Han var tvungen att lyfta ut Gudmund ur hans hus och hålla honom ena benet över brunnen. Sen blev köp uppgjort till rimligt pris, som Franske Bengtsson säger. Men själva den affärsmässiga kärnan i det hela hade du. Och som sagt, även om jag hade underkänt det svaret så hade du klarat det fint ändå. Måns, om du var tankspridd, då skulle du veta hur det är när jag är tankspridd med det här svaret. Här kommer priserna. Kolla. Ja, var ska vi börja någonstans? Ska vi ta den där först? Den där kan du hålla så länge. Så ska vi se om vi kan få någon ordning på det här. Vi börjar med den kanske. Se om... Kameran ser också som ett tack för god kunskap om Röde Orms färd i Österled. Inbjuds Måns Gunnarsson att sommaren 93 segla med det skepp Krampmacken som följde i hans kölvatten till Miklagård. Ska vi ta det här diplomet också som är ställt till dig? För visad förtrogenhet med Röde Orm och hans värld hälsas du här med välkommen som medlem av det illustra Frans G. Bengtsson sällskapet i Lund. Vad var det jag sa? Ja, vad var det du sa? Den här då? Ska vi se om vi kan få en bild på den där? Det här. Ser du den? Oj, nu tappar jag den. Vi lägger in den ordentligt. Nej, ska vi hänga den runt halsen direkt? Ja, det får vi göra. Där. Och så vänder du lite sådär mot kameran här så vi ser. Den här Torshamraren har framtagits av Historiska museet i samarbete med deras med. Och den får du också alltså. Har vi mera den här då? Mycket text på den här. Av museichefen Jan Torsten Ahlstrand är du av hjärtligt välkommen till vernissagen av Röde Orm-utställningen och en föreläsningsserie om Frans G. Bengtsson. Och så den här då. Konstnären Jordi Arki har skapat en bildberättelse om Röde Orm. Och här är en av dessa som han har gjort. Alltså. Litografier monterade av Konstfrämjandet. Det är mycket grejer. Ja, det kan man säga. Ja. Ja. Jag ska hämta den då. Ja. Jag gör det då. Jag gör det. Jag gör det. Den här tänkte jag. Nu ska vi se här. Det är en 10 000 check. Tomas Gunnarsson. Vad tycker du, Kattis? Snyggt, bra. Varsågod. 10 000 är din. Tack. Allt det här alltså. Rätt bra. Och så den här glömde jag också. Den får du också. Ja. Och sen, ja, en vals vore väl inte så dumt. Nej, varför inte en liten vals? Även om inte jag kan dansa. Vi är tillbaka nästa vecka, eller hur?
Ja, det är vi. Abba, Abba, Abba kväll. Och Björn Borg träffar ni bland annat. Det är ni. Och så Kattis. Och så Claes. Vals för du. Gud, vad trevligt. Tack ska du ha. Hej. En, två, tre. La la la. La la. Himla fint. Ja, det går väldigt bra. Är det två steg först åt höger och sen ett åt en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre, en. Men nu börjar jag få snö. En, två, tre, en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Tack så mycket för dansen, det var jättefint. Raj, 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 oj. Liknar inte någon, tycker jag. Blev 11:55. Och när Per-Ivar gick över mållinjen, då hade årets segrare, Sven-Erik Danielsson, redan kommit hem till Dala-Järna. Och där blivit rejält firad på torget. 2000 personer kom för att hylla honom.